Inte över ännu. Daniel Ekman, räddning Matija Spikic. Josip Tjavar, målvakten i Lugia, spelar bra. Gustafsson försöker flippa, lite hög sådan. Daniel Ekman får straffen. Den här killen, Fredrik Gustafsson, skjuter många straffar, men de missar han. Spikic med räddningen. Utan fint skjuter han Gustafsson. Marcus Ekman, ingen offensiv, utan lägger den under. Vindahl, AIK, vill ha Andersson. Andersson, räddning, Spikic. Hinner upp den där också, har inte satt dit chanserna. Spikic, hela vägen upp, hela vägen in i mål. Mycket, mycket, mycket fin stegsättning av Marcus Ekman, men räddningen är delikat den också. Det är Filip Jonsson ut och... Ja, det går trots att man ligger där man ligger. Spikic är en av dem som har en godkänd säsong bakom sig i bottenlaget. Och han tar det även den andra. Två straffräddningar på två avslut. Spikic förra gången mot Fredrik Gustafsson, den här gången mot Emil Hansson. Ingen av dem har skjutit med Ekman. Daniel Ekman, Spikic, Solensten. Och där är han i tabellen. Ja, alla kan slå alla i den här tabellen. Det är fullt med. På två minuter på Jesper Linnell för snack. Det är sant. Andersson mot Spikic. Räddning, Matija Spikic. Som... Det har gjort en fin match här. Rädda tre straffar. Men var ju det när han...